for a second. Jag kommer ihåg en gång, ja. Den pappa hade varit i Roma. Ja, vad dit han var! Jajamän! Farsan, ni var en jävla lurv. Nej, det var han inte. Han var långt ifrån en lurv. Vet du det? Hur kan du säga att han är en lurv? Nej, jag tänkte jag bara sprungade ner. Du sa ju precis nyss att han var en lurv! Jag stod bara till läste på tavlan att jag kan resa själv och göra det så. Kunde inte åka i ett lag? Det var väl det som var sagt från början? Lägg av. Ja, då blir det utan kär den här gången då. Jag kan åka till Addis Abeba bara. Åk till Addis Abeba så kan du åka till Roma. Men då blir det ut... Kan du glömma det jävla London? Men titta, där är vårt plan. Är det... Ja, nu går vi på det. Det är inte jävla stort det där. Det är ingen fara. Ja, det är helt sjukt. Snacka om Osis norr om inte. Tänk om inte du hade sett det där fyra på rad på trissen. Fast det var ju tre lika rader. Ja, då hade inte ens haft någon miljon när du är. Nu ska jag köpa här lite dunderhäst. Jag lyssnar på jävligt mycket hårdrockan. Precis när jag vill, precis när jag vill. Hårdrock, om man säger, det är kung. Jag älskar hårdrocka. Jag skulle kunna göra vad som helst för hårdrocka. Jag skulle kunna hoppa upp på det här tidningsstället. Riva ner alla tidningar. Och riva ner det här. Ta lugnt. Jag tänkte bara bryta den lite sån. Är din syra bo här också? Ja, det är hon. Bor hon ensam eller med dig? Ja, det är hon. Hon bor själv i en lägenhet. Oj. Jag har varit dit några gånger. Det är faktiskt ganska snyggt där. Är det snyggt? Jag skiter mig med det. Jag är jävligt furt jag hemma. Varför där? Tipp strumporna! Lägg av! Tipp strumporna har tydligen helt... Han vet var strumporna ligger. De är borta, de sa han. De ligger i översta lådan. Är ni klara eller? Varför fick du till det? Förlåt. Du får vänta! Ja, du kanske får fixa till det lite snabbare. Men herre, kanon! Jag har aldrig varit med om färg. Nej, men jag har aldrig varit med om långsammare. Snäll! Såg du det där, Johanna? Jävla rövhål! Men herregud, hon mår ju som en jävla fitta! Jag har aldrig rest förr! Nu är det färdigt. Nu är det riktigt färdigt. Är det kört det? Är det kört det? Spring för fan! Och tror jag får någon hjälp av Jonathan. Men får jag någon hjälp av dig då? Jonathan! Lägg av den datan ett tag! Nu kommer hitta hjälp med mamma bakom barnen! Sitta där och plicka! Nu lugnar du dig! Ingmar! Nu lugnar du dig! Det är rena rama cirkusen, mamma kommer innanför dagen. Det är skor och tar fan katt, skit överallt. Det går ju för fan inte att ta sig in här. Och sen ska jag laga mat, det kan inte ens bli en smargås åt lillpojken! Är du skadad i huvudet? Jonathan, kom på din smargås så länge då. Jonathan! Jonathan! Det kan bli en smargås. Hur var mamma säger att kom in och lämna den jävla datan i fred? Det var jävla jord och lämna om alla fall. Det hjälper inte till med dyft där. Jonathan! Luta! Luta! Titta England! Här står jag varje dag och sjunger inför 1500 pers. Ganska häftigt. Väldigt gammal slott. Ja, teatern är gammal. Ja. Den, ja. Och sen har inte Spamilott gått här så länge. Den har bara gått i 2 år. Det förstår jag det. Ja. Men är det nog chokladhjul ni har där? Ja, det kommer. Hur gick det? Men gud, hur gick det? Det är Agneta, hon ramlade jämt i trappen. Vad fan ska jag hålla på, Sandra? Ja. Skämma ut oss där på semester och vacation här i London. Nu blev hon. Ja. Du ska inte bara hålla käften då! Jävla gubbkyl! Han är vad i helvete! Han har inte sin jävla telefon på ens! Jag blir tokig, hur fan kan man kalla på någon och åka till London och sen inte ha sin jävla telefon på? Det är för fan oss han ska träffa! Är du kär i brorsan eller? Alltså jag tror det. Ni är jätterolig att vara, man är söt och... Ja, men jag tycker om Kenta. Ja. Han har ju köpt en ny jacka nu över en annan brorsa. Som är brorsa till en annan tjej alltså, som han känner. Han känner inte den tjej. Han fattar ju inte heller han ibland så mycket brorsan. Om man till exempel säger åt henne att du ska... Om man säger att han ska göra en sak, då kan han inte fatta det jämt. Eller för han är
då är det ju skitbra att du är med han. Så nu kan ni vara tillsammans. Ja. Är det okej att jag sitter här? Ja, visst. Åh, fy fan! Brorsan! Men gud! Lillebrorsan! Det gör jätteont! Snälla! Nej, det är lugnt. Nej, fan händer, det kändes ingenting. Det skiter man väl i. Han är skinn, han är helskinnad. Nej, jävla skitgolv. Åh, vilket helt skinn. Jag tar inte flygplan, det vet du. Vart skulle du? Bangladesh, har du? Nej, jag ska inte till Bangladesh. Men vad fan ska du? Spanien. Helvete, jag kunde åka till något riktigt land, du var för fan. Nej, tacka vi till Amerika. Där är det fina bilar. Herregud. Det är drömmen, där får meka en bil jävlig Amerika. Erika. Ja, jag blir sjuk. Vi ska bada. Vi ska bada. Ja, men jag tänkte... Ska jag laga bilen inte? Inte. Jag skiter dig och bilen. Gå och ring. Jävlar och sitta fast! Ring med en taxi. Det gick bra, men jävlar, jag slantade. Listen! Kom hit, betala nycklarna för fan, jag har ju för fan bränt sönder hela näven här. Låt oss njuta av den här måltiden tillsammans, va? Den sista kvällen, och äta gott, dricka gott, och så, ja, men, det är bråttom härifrån. Nej! Här får man lite mer vin, så då, lilla gubben. Krakelspektakel. Kusinvitamin. Nää!